får driva mig gud. Från mitt hemlands letiga båt är jag en flykting och en främling, och det ödet finner jag mig i. Men du tog mitt barn, och du tar mig från min fru. Jag kan inte längre se en mjön. Vad är det du vill? Vad ska jag ta? Tankens Finland är framför mig garpar en avgrön. Vill mitt väsen göra uppror och vill säga nej. Frågan är väckt och nu darar min själ inför svaret. Att du inte finns till, fast jag trodde på dig. Vem skulle hjälpa mig ut ur det livet där ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, ja, vad gjorde jag då? Du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Utan dig är en spillra på ett mörk och stormigt hav. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte. Som skrämmer och plågar mig så. Hörde det om jag betala böner förgäves? Om du inte finns till, vad ska jag göra då? Vem skulle tjäna min ånda och sidan förlåta? Friden i helen, ja, vem skulle skänka? Så ta emot mig till slut efter döden.